Så, välkommen till en ny video. Nu har jag kört mitt första passvarv. Jag kör sånt här. Så ser mitt träningsschema ut idag. Jag kör två varv, jag har redan kört ett varv. Nu ska ni få hänga med när jag kör ett varv till. Och jag kan räkna på vad jag börjar med. Jag börjar med burpees. Sen kommer jag räkna, och det gör jag 10 stycken burpees. Sen kommer jag göra plankan och då kommer jag räkna till 30. Sen ska jag göra armhävningar, 10 stycken. Sen kommer jag jogga på stället och räkna till 30. Sen kommer jag ligga och cykla och också räkna till 30. Sen kommer jag göra sit-ups, 10 stycken. Och sen är jag klar med mina varv. Och jag har tänkt att den här veckan, då gör jag 2 varv. Jag tänkte... Ni får kommentera och skriva vad ni tycker. Men jag tänkte att den här veckan. Nu är vi i vecka 29. Då tänkte jag på vecka 29. Och 30, 31, 32. Jag tänkte på de här fyra veckor. Så här många veckor. Den här veckan och så de här 3. Då tänkte jag att jag kör 2 varv. Och sen. Och då kör jag det. Eller 2 veckor. Eller 3 veckor. Ja. Jag tänkte att jag kör i alla fall 4 veckor med 2 varv. Och sen ökar jag. Och så kör jag 3 varv. 4 veckor. Och sen fortsätter jag så öka. Fast max 5 varv kommer jag köra till. Sen kommer jag, så att jag börjar med 2 varv. Och sen ökar jag till 3. Sen ökar jag till. För då ökar jag till 1 till 3. Så att jag kör istället för 2. Så kör jag 3. Sen kommer jag öka till 4 varv. Och sen till sist 5 varv. Så mitt mål är att jag ska klara 5 varv. Så att nu ska ni få hänga med mig när jag kör burpees. När jag börjar med burpees. Och sen plankan och så vidare. Så att nu ska ni få hänga med mig när jag gör min träning. Sommarträning. Man måste ju träna och hålla sig i form på sommaren. Så. Då börjar jag med 10 burpees. Säger vi. Klara, färdiga och kör. Så, nu har jag kört 10 burpees. Nu blir det lite gräsigt. Det är lite gräsigt. Och så plankan. Det gäller också att boka för när man har gjort sina uppgifter. Ska man göra plankan och så räkna till 30. Vi ska fixa bort pappret kanske. Vi får lite i vägen. Nu ska vi se. Hur är det 30?
30. Den är jobbig. Sen kan man öka och räkna längre om man vill. Men jag kommer... när jag väl kör upp sen till 5 var så kommer jag ändå få räkna 30. Och nu ska jag jogga. På stället. Nej, armhänningar var det. 10 stycken armhänningar. Och 10. Jag är inte bra på armhävningar, så jag brukar göra så här för att lite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tio. Så. Det var armhävningarna. Nu är det yoga på stället. Och räkna till 30. Jag kan sen i beskrivningen när jag väl har fått ett sen kan jag. Jag ska bara säga, sen kan jag i beskrivningen här under så kan jag... ser ni inte? Sen kan jag i beskrivningen här under så kan jag... när jag väl har fått en grej... När jag väl har fått... I min dator när jag har fått... Så här, registreringsprogram. Så kommer jag kunna lägga i beskrivningen här i framtiden. Kommer jag kunna lägga i beskrivningarna på mina videos här. Träningsförslag kanske. Sidor på där du kan hitta nytta recept och grejer. Och sånt där. Så att det var bara det jag skulle säga. Men nu ska ni få se när jag joggar på stället och räknar till 30. Vi kör! Jag måste backa så ni ser hela mig. Nu har man gjort det. Då är det bara att jag ska ligga och cykla. Och sen sit-ups. Det är jobbigt det här, men det är bra träning. Framförallt mitt mål för mig som ska behöva gå ner i vikt. Ska vi se. Nu ser ni väl mina ben. Mina fula ben, men... Kanske ska backa lite med kameran. Så lite uppåt sådär. Så. Då kör vi. Ska jag göra hur många? Räknar till 10. Okej, nej 30 bara. Menar jag. Och så kör vi.
Så. Då har man gjort upp till 30 där. Då ska jag göra sista. Som är 10 stycken sit-ups. Så nu får ni vara med när jag gör sit-ups också. Då kör vi. Så, nu har jag gjort 2 varv av det här. Så nu har ni fått sett när jag gör ett varv. När jag kör 2 varv. Så att, nu har ni fått sett mig när jag kör min träning. Så, när jag kör mitt första pass. Och jag tänkte att man kan köra träning varannan dag. Man behöver inte köra träning varje dag. Nu kör vi måndag. Nu tänkte jag att då kan man... Man får göra hur man vill, men man kan köra träning måndag, så kan man vila tisdag, så kan man träna onsdag. Sen kan man vila torsdag, så kan man träna fredag, så kan man vila lördag, så kan man träna söndag. Fast man får ju köra som man vill. Vissa vill kanske träna både måndag, tisdag, onsdag och torsdag. Alltså 4 gånger. Och sen vila fredag, lördag och söndag. Så vila 3 dagar. Det får man välja själv. Jag har inte bestämt mig än om jag ska... köra pass. Det här är pass 1. Om jag funderar på att köra pass 2 imorgon. Eller om jag ska vila imorgon. Men jag tänkte att när man kör sina pass. Det enda som kommer att vara skillnad efter när jag ändrar sen. Efter jag, nu har jag kört 2 varv. Sen när jag ändrar från 2 till en 3. Då kommer jag istället för att göra burpees 10 stycken. Så kommer jag höja till 15. Och samma sak med sit-upsen. Då kommer jag också höja till 15. Och samma sak med armhävningarna. Kommer jag också höja till 15. Så att. Men jag kommer fortfarande på plankan. På joggningen. På cyklingen. Så kommer jag fortfarande räkna till 30. Fast det får man göra som man själv vill. Vill man räkna längre. Alltså till 50, 40 eller 50. Så får man ju det. Men jag kommer fortfarande. Det är bara burpeesen som jag kommer ändra, armhävningarna och sit-upsen som jag kommer höja och köra 15 stycken. Annars kommer jag fortfarande göra samma, räkna till 30 och sånt där. Så att nu har ni fått se mitt hur jag tränar, Lisas träning. Så nu ska jag gå in, tvätta, ta faktiskt en dusch. Eller ja, ta en dusch. Och nu ska jag gå in och ta en dusch och ta lite deodorant och ta på mig rena kläder, ta på mig andra kläder, ta bort träningskläderna. Och nu får ni ju också se, jag har ju, det här fick jag från första gången jag var med på Uttervägens hjältar, alltså Uttervägens hjältelopp. Det var deras första tröja. Så nu gör jag ju lite reklam för Uttervägens hjältar, men jag kan gärna tipsa om deras träning. För de har, finns ju i... Uttervägens hjältar finns ju i Umeå. De här finns ju i Umeå. Uttervägens hjältar. Uttervägens hjältar. Finns ju i Umeå. Och de har ju träning. Kör träningspass för folk med funktionsvariation. Och... de kör ju träning för folk med funktionsvariation. Och och de brukar köra, nej nu är det sommar och säkert uppehåll, men annars brukar de köra måndagar, måndagkvällar och torsdagar menar jag. Måndagkvällar mellan, ja nu vet jag inte tiderna, men måndagar i alla fall. Och torsdagar. Och då brukar de köra torsdagar vid typ 2 tiden. Så torsdag eftermiddagar. Så måndagkvällar och torsdag
eftermiddagar brukar de köra sina träningspass. Och på sommar, eller medan det fortfarande är som det är nu, ja men grönt och grejer, då kör de sina pass, fast då kör de vid Brentbergsbacken. Då kör de vid Brentberget. Och sen när de är, när det är dags för inomhus, då kör de där det är hopp och skoj. Där hopp och skoj, nej, jo, där, nej, jo. Hopp och skoj ligger, för där finns ett träningsgym. Ett gym, så att då kör de där. När det är inomhus. Så att. Så att nu har ni fått se när jag kör lite träning och sånt där. Så att om ni gillar det så får ni gärna, om ni tyckte det här video, om det här var en bra video, så får ni gärna göra en tummen upp. Eller tack för att ni har tittat på den här videon. Lämna gärna en tummen upp eller ner. Och glöm inte att kommentera och trycka på premiumknappen. Så syns vi i nästa video. Och glöm inte att skriva i kommentarsfältet vad ni tycker. Vad ni tycker om det här. Om ni vill fortsätta se på min kanal att när jag gör träningsvideosar. Om ni vill fortsätta se på min träningskanal. När man gör när jag tränar. Om ni vill fortfarande. Ni kan ju skriva det i kommentarsfältet. Om ni vill fortsätta att jag kör. Visa er. Alltså lägger upp när jag tränar. Eller om ni vill att jag lägger upp. När jag pratar lite om ni vill att jag, alltså nu får ni skriva i kommentarsfältet vad ni tycker. Om ni tycker att förlåt, nu har jag ingen manus eller någonting, men jag brukar inte köra manus när jag kör mina videor. Nej, men jag tänkte bara att ni får skriva i kommentarsfältet om ni tycker att det är kul att se när jag tränar och visar olika träningsövningar och sånt där, eller om ni vill att jag ska, eller om ni vill att jag ska prata kanske om träning i någon video. Hur man kan tänka, hur man ska röra sig och sånt där. Om ni vill att jag ska prata om mat och kost och vad man ska tänka på att man kan, ska äta när man tränar. Och sånt där. Så att, och ni får gärna skriva också om ni vill att ni ser mig göra en video där jag bakar något nyttigt. Eller lagar något nyttig mat. Så ni får gärna skriva i kommentarsfältet vad ni tycker att jag ska göra. Om ni vill att se fler videosar när ni ser mig träna. Om ni vill se videosar när jag pratar om träning. Om ni vill se när jag pratar om ni vill se videosar när jag pratar om kost. Om ni vill se mig göra en video när jag bakar något nyttigt. Eller om jag gör något nyttigt i maträtt. Så skriv gärna i kommentarsfältet vad ni vill se av det jag har sagt. Så syns vi i nästa video. Men glöm inte att trycka tummen upp eller ner. Och glöm inte att skriva här i kommentarsfältet om det som jag har pratat om. Och glöm inte att klicka på premiumknappen, för jag vill ha så många prenumeranter som möjligt. Så glöm inte det. Så syns vi i nästa video. Hejdå!